dansmusik, vara underhållande eller dödligt. Stockholm Jazzfestival i förra veckan fick man fundera på om jazzen är på väg att upplösas så att dess beståndsdelar ska kunna återvinnas i andra, mer väldefinierade musikstilar. Men så hörde jag pianisten Chai Maestri. Han är ett barn av den här eran. Började som tonåring spela med basisten Avishai Cohen, den nu kanske främste i den här. Så återerövrar han jazzens särart, det vill säga improvisation, intensivt lyssnande mellan er. Uma.